En bläckfisk om segling under havet. Okej, bra klunga. Sätt igång nu. Kom hit. Kom här. Oh. Det är bra. Vi kör en till nu, va? En till. Något extra. En specialpassning till Max. Va? Till mig? Jag är redo. Sätt igång då. Jag ska få dig att glömma misstaget i finalen. Oj, det har jag redan gjort. Kör. Han fintar en man och sticker mot målzonen. Han lurar upp backen på läktaren. Han ser, han hoppar, han kör! Han kör, kör, kör! Touchdown! Publiken skriker, reklamkontrakten öser in! Jag tror inte jag är i skolan längre. Angus, vad tror du om det där? Ja, det får mig att glömma mitt misstag i rugbyfinalen. Vad hände? Hur kom jag hit? En port! Mitt i målzonen! Var är jag? Mitt i hjärtat av det skotska höglandet. Virgil och Norman! Hur är läget? Vad händer här? Vad ska jag göra här? Fullfölja ditt öde, Marty Max. Jag ordnade passningen som tog dig hit. Men just nu så fruktar jag att hela vår värld har hamnat i en kosmisk obalans. Ja, var det något nytt? Kom nu, Marty Max. Vi måste ta oss till porten. Bara du kan rädda planeten från alla faser som hotar den. Det börjar liksom bli en vana för mig. Jag skulle ju börja mina dyklektioner i sommar. Det verkar som om något har gått fel. Ja, vi. Allting stämmer med kartan, men det borde funnits en oljetanker här. Nå, vad ska vi göra nu, Virgil? Vänta på nästa buss till stan, eller? Åh, du store Kapten Nemo! Men hallå på er, det verkar lite fuktiga. Vill ni ha lift? Tur att min radar upptäckt det. Det är en lång simtur hem. Ja, tack så mycket. Men vem är du och vad har du för i en ubåt? Ge Oleander Pettibone är mitt namn. Olle kallas jag. Olja är mitt yrke. Olja, olja. Olja är mitt liv. Faktiskt är det mer än mitt liv. Hur som helst, en hel hög av mina oljetankers har försvunnit här någonstans. Så jag sa till mig själv, om du är rik nog att tappa båtar så borde du vara rik nog att hitta dem också. Eller hur? Svara inte, det var en retorisk fråga. Jag tror att de stack ner eller upp. Så om det här experimentbåten inte hittar dem, ja, då får jag väl bygga mitt rymdskepp. Men jag ska hitta dem. Och då ska jag... Vad är det? Vad händer nu? Varningsradarn har sett något. Stor gorgonzola! Ett stor elak haj på väg hitåt! Han är så ful! Sluta krama mig, gör någonting! Göra något? Det finns inget jag inte kan göra. Jag är J. Oleander Pettibo, jag är stenrik! Juhu! Det där är 10 000 volt av det bästa elström pengar kan köpa! Titta där, nu flyr han! Ha, det är makten hos pengar det där pojk, allt kan köpas, tro mig! Se upp, Mighty Max, jag har tvivel om vår världs mentala stabilitet. Inte jag, han är ju galen! Sa du något, pojk? Ingenting, jag pratar med min kyckling här. Men så sött! Sätt, men hemskt. Ungen måste vara lite knäpp. Wow, se på den där. Den liknar ju min farbror Billy. Och se på dem som minilampor. Passar bra vid strömavbrott, va? Ah, den mystiska skönheten hos livet under vattnet. Riktigt magnifikt, eller hur? Sten och fisk och vatten. Här finns ju mycket mer. Växter och mikroorganismer och hela skepp som ligger slängda på havsbotten. Det är en riktig kyrkogård.
Se på dem. Åh, titta där. Den är min. Och det där. Mina vackra skepp. Se vad någon har gjort med dem. Den som gjort det får se upp. Jag har skor som kan stampa. Jag hjälper dig. Jag har stora fötter. Sluta. Vänta lite. Ta det lugnt. Vi vet inte ens vem vi snackar. Inte vem. Vad? Vem som helst, vad som helst. Det spelar ingen roll. Mina pengar kan köpa allt som finns. Åh, titta där. En jättebleck fisk. Nu vet vi vad som har hänt med skeppen. Just det. Och nu kommer det att hända oss. Spaken. Dra i spaken, pojk. Där. Såja. Sådär. Sådär. Där fick den allt. För lite är jag rädd. Bläckfiskar är kända för att ha komplexa nervsystem som tillåter snabb återhämtning. Buddy! Pratar kycklingen! Trevligt att vi kunde träffas. Jag heter Virgil och är en uv, ingen kyckling. No! Förlora min lunch. Åh, batterierna börjar ta slut. Nu har jag pumpat mitt sista fat olja. Upp med hakan, Olli. Jag har en säker strategi. Den heter fly sin väg. Ett sick här, ett sack där. Och jag hoppas bläckfisken aldrig har spelat fotboll. Är vi fria än, pojk? Jag vet inte, men jag tror att den bästa ubåten som finns snart blir uppäten av en stor mollusk. Om inte... Där, det är vår enda chans. Gör vad ni kan, eller gör mer. Men om vi slår fel, Mighty Max, då blir vi snart burkmat. Och det är förvirrat som ett styrelsemöte. Pojk, det säger jag, det var ett fantastiskt jobb du gjorde där. Vill du jobba för mig? Och ja, visst, en vd som tar hand om bläckfiskar. Jag visste att det inte var en match för våra hjärnor och pengar. När vi kommer hem ska jag ordna ett jättelikt kalamari-party. Vad säger ni, pojkar? Va? Äter ni grönsaker? Olli, om det inte finns någon öppning någonstans så är vi fångade här ju. Ja, ta det lugnt, pojk. Vi är nog med burkarkampanj för flera år. Men för alla flygande flundror! Vi rör oss inte. Ge den aldrig upp. Inte fisk. Land. Men se på tusan. Det här var någonting nytt. Det var en hel turiststort gömd här nere. Det är en stad, och en gammal stad vill jag påstå. Ja, men jag tror att alla har åkt på semester. Lugn nu, Mighty Max. Det finns fara bland dessa ruiner. Lägg av, fara är Normans älsklingsrätt. Visst är det så, kompis? Jag är med. Det här kan bli en otrolig turistattraktion. Vi kan bli miljonärer, och jag ska dela allt med. 80-20 förstås. Borde du inte fråga stadens invånare först? Fråga! Larv! Ingen har bott här på 100 år. Om vi ser någon så köper jag dem. Bara koll! Se upp! Bläckfiskanfall! Och se! Det är en liten bläcksnubbe. Och några 100 polare. Är de vänliga, tror ni? Jag menar, de ser snälla ut för att vara fiskar. Det är inte fiskar. Jag tror det är en gammal underart till den mer bekanta cefalopodemollusken av arten Loligo rossia. Vem bryr sig om det? Det är vad de gjort med mina båtar som räknas. Va? Hur menar du då? Har du bevis? Bevis? Jag har en bläckfisk och de här typerna. Det är allt vad jag behöver.
Sätt igång nu! Kom igen! Döda dem! Kör hårt i pojke! Döda dem innan de tar oss! Nu klarar det! Gör någonting! Sätt fart! Nej! De är snälla! Jag menar, de har många armar, visst, men inga vapen. Titta då, de ser fridsamma ut. Vad säger ni, snubbar? Slut fred och... Skjut bläck! Jag är ingen diplomat. Det där var modigt gjort, pojk! Nu flyr de som kaniner! Vi måste följa dem. De vet nog en väg ut. Hjälp mig! Det må jag säga. Det går faktiskt ganska smidigt. Ja, ingen trafik heller. Vi missar rusningstrafiken. Ja, vi får hoppas att skumma kycklingen där ser längre än näbben räcker. Där är de! Mighty Max, sväng höger där framme och glöm inte att blinka. Oj, titta här då. Det är den tuffare delen av stan. De får nog inte många besökare, va? De där lamporna är konstiga. De verkar vara självlysande fiskar istället för elektricitet. Om jag inte misstar mig så ser vi här en mycket gammal civilisation. Schysst! Vad innebär det här? Inte ett jota, pojk! Åh, men här är något! Jag har inte sett så mycket guld sedan min kusin var hos tandläkaren. Var är bläckfiskarna då? Känn lukten. De är här. Där är de. Om jag inte misstar mig så är det ledaren. Han verkar vara helt vätskrämd. Vätskrämd? Åt sina pipi, låt mig sköta det här. Ja, han har klagomål, stämningar och mera gnäll som vi tar sedan. Jag kräver gottgörelse. Förstår ni det? Ha! Fega ynkligt! Du skrämmer ihjäl dem ju. Ja, jag hoppas det. Rätt åt dem! Olli, vad säger som har prövat annat sätt? Okej, mig, Mighty Max. Du, snubbe. Jag heter Calamares. Jag är ledare för staden. Jag menar, ja, det är vad jag är, ledare. Du pratar? Men hur? Skräp, ni slänger det, vi hittar det. Smakar gott, ni tänker inte skada oss, va? Nej, vi är vänner. Vi måste faktiskt äta lunch någon gång. Jag kan visa dig mitt plugg, det är jättekul. Brudar hur snygga som helst, jag visste, det är toppen. Åh, det vore roligt. Vi kommer inte ut ofta, inte sen bläckfisken stängde in oss. Ja, jag måste säga att jag hade tänkt fråga om det. När var det hände? Ja, det blir väl 1000 år nu i maj. Det känns som om det var igår. Va? Det känns som om det var igår. Har ni varit fångar här hela tiden? Har ni aldrig försökt att... Rymma? Aldrig, inte. Glöm det. Ingen ryggrad. Vi är ryggradslösa som du vet, ja. Men du, det gäller inte ryggrad, det gäller försöka att jobba tillsammans. Okej, lyssna nu allihop. Vi kan slå bläckfisken. Visst blir det tufft. Och vi kan förlora män eller fiskar på kuppen. Men det finns bara en sak. Er uppfostran idag ger frihet imorgon. Kom igen nu. Ja, gå ut dit och slå bläckfisken. Vad säger ni? Den äter upp oss. Men lyssna nu, jag tänker inte bara på er, jag vill härifrån också. Vad kan jag göra? Jag är ledsen, men vi är till middag ju. Instinkt, du vet. Precis som bläckfisken dras mot ljus så dras vi mot feghet. Ha! Det var det värsta! När det gäller är de fega som kycklingar! Förlåt, vad sa ni? Calamarus, sa du att bläckfisken lockas av ljus? Det stämmer det. Det betyder att utan ljus finns ingen bläckfisk. Då kan vi pysa! Jo! Nej, stopp, Olli! Kom hit! Vi måste vänta! Konstig man. Konstigt ord. Vad betyder pysa? Nu betyder det problem. För sent! Han kan ju smita! Nej, kom tillbaks! Ja, det är inte slut än. Se, där är ju Mighty Max! Åk inte! Du kan ju inte ens se vad du åker utan en ljus på! Lägg av, pojk! Vi sticker nu! Här är min chans att rädda livet! Öppningen! Den måste finnas här någonstans! Om jag bara kunde se klart! Åh nej! Öppningen! Den trånga ingången var det enda som höll jättebläckfisken ute!
Norman, hör här. Nu går vi in. Nej, jag flyr inte från fisk. Allt är slut, Norman. Norman! Det där ljuset. Den dras ju mot ljuset. Ta ljuset. Led bläckfisken ut till havs. Ja, så där. Den följer oss. Framåt! Så jag gumman, svik mig inte. Inte när bläckfisken kommer. Äsch! Norman, släng lampan mot öppningen. Åh, fort nu, Norman! Jobba på, Oli. Bläckfisken kommer här. Okej, nu har vi chansen, kompis. Vi sticker till oljetanken vi såg förut. Och sen... Glöm bort det! Låt oss sticka härifrån medan vi kan! Nej, vad flugit är det nu? Vi ska ju rädda stan. Vi har ström för en stöt till. Bra! Det är allt som krävs. Vad ska du göra nu då, pojk? Vi ska spränga den förvuxna mollusken i bitar. Har du något emot det? Va? Jag har två ord för din plan, pojk. Hel och knäpp. Lägg av, ta ett lugnt nu. Vi hinner ju smita i livbåten. Vad kan någonsin gå fel? Oj! Jag skulle inte ha frågat. Vi krossas som sardiner. Jag hatar sardiner. Oh, här krossas ett världsberömt hjältemod för att inte nämna en lovande fotbollskarriär. Oj då, bra gjort småfiskar. Se där, snubbarna kom till slut med en hjälpinsats. Oj, vem kunde ha trott det? Så, nu är vi i position för att spränga tanken. Åh, Oli? Oli? Åh nej! Modigt gjort, Calamarus. Min stad och mina vänner, vi måste försöka en enda gång. Vår vän Mighty Max är helt ensam nu. Ska du någonstans? Oj! Jaså du, herr Stentuff oljekung? Nej! Där har du fel! Jag är en fegis! Erkänner du, jag är fegare än fiskarna! Jag är inte hedervärd pojk, att jag har pengar! Men de köper visst inte vad som helst! Hör här, Olli, om fisksnubbarna klarar det så kan du! Så kom fram hit och kör hårt! Sygtal! Du har nog rätt! Men kan inte du vara modig åt mig? Jag menar, det finns pengar att tjäna om du förstår. Vi är nästan där, Olli. Ja! Okej. Okay. Kommer strömmen, Olli! Se, slutet för bläckfisken. Men var är Mighty Max och Oli? Skynda er, kom! Wow, det var det! Nu är ni fria att lämna stan om ni vill, och det är tack vare ert hjältemod. Och ditt? Det var inget. Frisk luft igen! Luktar som pengar! Nästan. Jag tror min flotta hittar oss blixtsnabbt. Oroa er inte för affärerna, vänner! Jag fixar ett bra kontrakt! Vi delar 70-30! Folk kommer inte att tro på det här, men om ni backar mig så ska vi nog tjäna storkovan! Jag kan se det klart! Namn i neon! Kör runt kvarteret! Vi blir förmögna! Adios, amigos! Vad menar du med det? Nej, det var vart han i vägen. Ni måste ju bekräfta min historia. Ja, sån är branschen, Oli. Kom tillbaka! Ni kan ju bli rika som jag! Okej, vad sägs om 60-40? 50-50? Mamma! Idag dök vi djupt i havet och slogs med en bläckfisk.
De är ryggradslösa djur och har alltså ingen ryggrad. Jättebläckfisken är det största ryggradslösa djuret. De äter kött och har extremt skarp syn som upptäcker bytet på hundratals meters håll. Man tappar liksom lusten att simma, va? Vi ses snart igen.